2309 om att det är 2B, om att det är 2B ser vux. Om att det är 2A 2409 om att det är 2C 2316. Bestäm med hjälp av grafen, så är det funktionens minsta värde. Värde, som jag har sagt innan, har någonting att göra med i-värde. Okay. Så den här frågar man om i-värde, minsta i-värde då. Och det här blir negativ 4. Och symmetrilinjens ekvation har någonting att göra med x. Och det som är spegel mellan alla punkterna, så har vi den här då, som går igenom den minsta eller den högsta punkten. X är lika med 1. Punkten P:s koordinat här. Om man tänker så här. Vi har 4 där och 5. Det måste vara P5 också. Alltså P5. Y5 också. Så här är det 5. Det är exakt samma. Men x är inte samma. Som ni ser nu här. Är att vi har. Från 1 till 4 är det 3. Så det måste vara också. Från 1 minus 3. Så vi ska vara negativ 2 där. Så att det blir lika långt ifrån den punkten till den punkten. Och det är 3. Och den punkten till den punkten är skvara 3. Så 1 minus 3 är negativ 2. 1 plus 3 är 4 som vi har där. Där är koordinater.